30 at 49, 40 at 44, men i er en bok Matte 1B, Matematikk 5000, 1B. Det står 32 at 49, men jeg tror det 30 at 49. Løser kohonen med inspeksjonsmetoden, så har vi A først der og da. Så har vi 100, dividerer med x, så trer med 10, det ligger med 15. Så venstre led måste vara 15. Och höger led måste vara 15. Så har vi. Det vill säga 25. Så tar jag med 10. Eller kan vara 15. Det är det ju. Så den här måste vara 25. Så har vi 100. Dividerar med x. Måste vara 25. Och då x är lika med 4. Därför att 100 dividerar med x. Med 4 är 25. I bin då, med allmän metod, så har vi 100. Dividerar med x, så tar jag med 10, eller kan vara 15. Och där har vi båda led med 10. Så den här blir 0, så har vi 100. Dividerar med x, eller kan vara 25. Multiplicerar vi båda led med x, därför jag vill inte ha den i täljaren. Så den här blir 1, så har vi 100. Det ligger med 25x. Sen dividerar vi med 25. Dividerar med 25. Så har vi x är lika med 4. Exakt samma som vi har fått i A.